Við erum hér heima. Fera endurgjaldið til landstöðursfölk skal lakkast og spartupeningurinn skal brukast til að kanna hvað er svo dursta að vera vanlýr föringar. Það heldur Rigmor Dam og það hefur hún lagt uppskot fyrir tindju Og et landstöðursfölk som bor i norra og tjónar til súrætni fer årlega 134.000 krónir skattafrutt om ari og samsøyning fyrir fera útrætslir og annan. Landstöðursfölk byggu samtöðni að lavavunum få 142.000 årlega, landstöðursfölk i estrætni få 100.000 og i norra streyma få landstöðursfölk 88.000 og teg som byggva i súrstreyma, men ikkje i Halm, Ertjón og i Høyvug, få 21.000 krónir årlega. Vanlige borgere får månande minne i endergjaldet for færre utrøsler enn landstøres folk. Rigmor Dam, tingkvinna for januarflotjen helter, at alle borgere og gjøvere jansetter og tog rånlagt oppskott for tingkje om å brøyta endergjaldene til landstøres folk. Det er jo i hakra leie og få at her dagførda så er det høska til til færre minstre som er i det, hver man bæg hever bror og tunnler, og til hei man ikke tar oppskottet og prøvna levelig samtidig, så jeg halte at her trønger til en dagføring. Men du mäler ju bönlöse till att stryka det. Kvart huxar du med? Alltså i samband med kostnader inte gällde till landstorsfolk. Här mäler jag till att man strykar till grejerna som är några upphattar. Men om man så sätter gilte 1 september så är det att Lökmar som ju själv har varit framme och sagt att det var 80 över dag först. Att han får några månader, eller omsidning som får några månader, är skapbra till att forma några nya regler, några som är mer rymliga och mer tyrhöskant. Spårningen är om att det kan elva till att politiker är och byggva ut om landet får min i hoa affärer på landspolitik. Enda mal vi uppskotten är så att det inte ska vara en baje att vara landstorsfolk eller vara tingfolk. Det ska alltid vara så att det är samsvär med den insatsen som görs och det är intöknad och först att det fyra. Men akkurat detta vi kostnader inte gällande alltid är så mycket orymliga högt att vant är samsons fyra att det är en form för man kallar det danska politiska liv eller en anstikt för politiker. Och det kommer vi heller inte häva. Så hvis man heldet til at landstyrsmannalønnen for lav, så må man få inn og ennskå det her. Og peningrunnen kommer inn ved å brøyta færre endergjaldet til landstyrets folk skal brukes til å gjøre en kanning av kostnadsstøyene i førjon, sier Rigmor Dam, som har lagt oppskott for et tinge om at høyta landstyrsmannen og vinnemallen om å gjøre en naturlig kanning. Vi tar å langt å finne stedfest at førjer er til å lyre seg land til førjon og livet i. Og vi tar å hermes om det rettelig lenge tog, men det er ikke en utøyelig oppskott kommet til hvordan kunne vi så bøte om disse støvene. Så gjør jeg jo sånn at jeg så et oppskott, og så spør jeg folk meg, ja, men hver skal pengene komme fra til en sånn kanning? Og her har alltid det hele vært opplagt at man sier at nå færer vi sannsynligvis at minke om de utrettene til landene som færer til at frakte til landstyrs- og tingfolk at frem med hjem og arbeide. Transparent kunde så upplagt komma fallet till gång så vi har finna några utöjligt uppskott till gusse vi kunde lacka om det här överhandshöva kostnadsstöd som är i följan. Rigmor Dam hever eisne lagt uppskott för tinge om att ändå skåa kostnader ändå gällde till löktingslimmer.